God kväll. Den svenska regeringen beslutar idag att låta den gripne misstänkte algeriske terroristen stanna kvar i häktet. Sannolikt kommer han att utvisas senare. Frankrike har begärt att få honom utlämnad, men vart han kommer att skickas är ovisst. Det är Säpo som driver vidare utredningen mot den 39-årige algerien. Nu helt utan insyn från vare sig åklagare eller advokat. Och enligt Säpo är han en säkerhetsrisk för Sverige, och justitieministern, som nu fått insyn i ärendet, anser att han ska bli kvar i Säpos förvar. Ja, det finns tillräckligt för att jag ska anse att han ska vara tagen i förvar tills vi kan pröva frågan om utvisning. 39-åringen har alibi för den 25 juli då 7 människor dödades i Paris tunnelbana. Han har tagit ut pengar på posten, besökt arbetsförmedlingen och träffat människor. Men franska polisen ifrågasätter äktheten i uppgifterna, och misstankarna om terrorhandlingar kvarstår. En person kan utvisas antingen till sitt hemland eller till det land där han kommer ifrån eller något annat land. Vi utvisar inte människor till länder om de riskerar dödsstraff eller tortyr eller annan omänsklig hantering. 39-åringen kan nu utvisas i all hemlighet utan att hans advokat ens blir informerad. Ja, konsekvenserna för honom om han blir utvisad, de blir nog mycket svåra. Det måste man kunna räkna med. Menar du att det är fara för hans liv även om han utvisas till Frankrike? Ja, det tror jag att det är faktiskt. Frankrikes utrikesminister formulerar just nu en begäran om att få 39-åringen utlämnad till Frankrike. De franska tidningarna är fulla av kritik mot svenskt polisarbete. För petigt, för byråkratiskt och ineffektivt. Åklagare Danielsson har enligt en tidning i sin tur underkänt den franska brottsutredningens metoder. Två rättssystem står alltså mot varandra. Det återstår att se om det finns en samsyn på vad rättssäkerhet är. FN har inlett ett tillbakadragande av trupperna i den fredade zonen Gorazde. När FN lämnat staden kommer den att försvaras av den internationella snabbinsatsstyrka som satts upp i Bosnien. FN överger den fredade zonen Gorazde i östra Bosnien. I långa kolonner lämnar de brittiska pansarfordonen zonen. Häromdagen var det de ukrainska FN-trupperna som lämnade Gorazde. Bara några timmar tidigare hade de brittiska FN-trupperna utsatts för ett hårt angrepp av bosniska regeringstrupper. A heavy small arms firefight ensued, which resulted in the death of two intruders who were dressed in Bosnian army uniform. Britterna har kommit in i Serbien nu ikväll, glada över att ha kommit bort från fronten. Bakom sig lämnar de invånarna i Gorazde, som nu bara kan hoppas på att NATO och den internationella snabbinsatsstyrkan ska försvara dem. FN tänker inte göra det. EU-medlaren Carl Bildt är trots allt förhoppningsfull om en fred i Bosnien. Det sa han idag, och han beskriver idag också öppnare än tidigare hur han och stormakterna vill att lösningen i Bosnien ska se ut. Vi ska ha ett Bosnien som en union med två delar, två enheter. Den ena är då den muslimsk-kroatiska, det vi kallar federationen, och den andra är den serbiska. Och det är det förslag som har legat på bordet nu ett antal månader och som nu förhandlingsarbetet koncentreras kring. Men det verkar ju då som om även bosnienserberna hade vissa förhoppningar om fred nu, är det så? Jag tror att det finns de där som vill ha en fredsuppgörelse, rättare sagt, jag vet att så är fallet. Men sen är det frågan fred på vilka villkor och hur ska freden se ut. Samtidigt finns det nu vissa försiktiga öppningar. Vi har fått amerikanerna med oss med en styrka som vi inte haft på ganska länge. Det är mycket bra. Det finns en insikt om att det upptrappade militära våldet bara leder till ökade offer. Det är också mycket bra. Samtidigt är de problem som ska lösas mycket svåra. Den omfattande brottsligheten i Ryssland ska nu bekämpas med hårdare tag, det förklarar president Jeltsin idag. Brottsligheten är ett hot mot det ryska samhället, och när till och med polisen blir allt mer kriminell måste något göras. Brottsligheten i Ryssland har ökat dramatiskt de senaste åren, såväl våldsbrott som ekonomisk brottslighet. Den ryske presidenten Boris Jeltsin sa idag att utvecklingen nu har gått så långt att den hotar Rysslands nationella säkerhet. Polis och åklagare är inte tillräckligt enligt Jeltsin, bland annat på grund av att det ansvariga inrikesministeriet har haft för lite pengar. Men nu utlovar Jeltsin mer pengar så att verksamheten kan förstärkas. Den här bristen på pengar har lett till underbemanning. I Moskvaförorten Sokol, med lika många invånare som Storstockholm, finns det 150 poliser. Stockholm har 10 gånger så många.
En rysk polis tjänar dessutom bara omkring 700 kronor i månaden och affärerna kostar det mesta som i Sverige. Det här har gjort att polisen har blivit beroende av mutor på de flesta nivåer. Jeltsin påpekade idag också faran med en poliskår som själv blir allt mer brottsbelastad. Morgan Olofsson för Rapport i Moskva. Fyra personer skadades vid ett bankrån i Vingåker i Sörmland idag. De träffades av splitter när tre rånare beväpnade med automatvapen och pistoler avlossade skott inne i banklokalen. Det var tredje gången som samma sparbankskontor rånades på bara ett par år. Ett 50-tal poliser deltog i jakten på rånarna, men trots vägspärrar och hundpatruller lyckades de komma undan. Men i samband med ett rån mot ett postkontor i utkanten av Malmö idag blev den rånaren ordentligt dokumenterad i alla fall. När rånaren kom ut från postkontoret och tog av sig rånarluvan blev han fotograferad av en kvinna på en balkong. Det gör att polisen hyser gott hopp om att kunna få tag i mannen. 1,5 tusen motorcyklister från hela landet uppvaktar ikväll i Stockholm civilminister och ungdomsminister Marita Ulfskog. Sveriges motorcyklister centralorganisation ville på det här sättet göra en manifestation mot våldet. Ministern bjöds på en åktur till Kungsträdgården där en budkavle från organisationens 24 distrikt överlämnades som en avslutning på en riksomfattande kampanj mot just våldet. Det blir ingen konflikt i hamnarna nästa vecka. Hamnarbetarförbundet har idag dragit tillbaka sitt varsel om övertidsblockad sedan man kommit överens med arbetsgivaren om bland annat ett nytt lönesystem. Centerpolitiken och tidigare landshövdingen i Halland, Johannes Antonsson, har avlidit 73 år gammal. Antonsson satt i riksdagen under en lång tid och var kommunminister i den borgerliga trepartiregeringen i slutet av 70-talet. I Bayern i Tyskland firas i dagarna 150-årsminnet av kung Ludvig den andres födelsedag. En kung vars tragiska liv faktiskt gjort honom till en älskad och historisk gestalt och en viktig inkomstkälla för en hel bygd. Bayrarna hyllar sin kung, den galne kung Ludvig. Det är 150 år sedan han föddes och han är fortfarande omåttligt populär. Det var hans enmaligaste, så må gifts nu med. Nej, kung Ludvig var inte som andra kungar. Han var mer intresserad av konst och musik än av politik. Han lät bygga romantiska sagoslott som Neuschwanstein utanför staden Süssen. Ett slott som blev förebild till Disneylands Törnrosaslott. I Süssen har den galne kung Ludvig blivit storindustri. Slottet lockar mängder med turister och presentbutikerna är fyllda med minnesprylar. Men den romantiska bilden av den galne kungen har en tragisk baksida. Han utsattes för grymma intriger från hovet och släktingarna. Hans motståndare förklarade honom för sinnessjuk och de fick honom avsatt. Några dagar senare hittades den avsatte kungen död i en sjö. Dränkt eller drunknad, ingen vet. Den galne kung Ludvigs död är lika dunkel som hans liv. Då var det dags för John att presentera helgvädret. Ja, det omfattande regnväder som idag västerifrån kommit in över södra och mellersta Sverige. Det rör sig vidare norrut och imorgon så är det på väg åt norr och nordväst upp över norra Norrland. I södra Norrland så blir det molnigt med en del regnskurar imorgon. Och regnskurar förekommer också i de östra delarna av Götaland och Svealand. Men här är det lite uppbrutet molntäcke. Lokalt kan det också vara åska ute på Östersjön. Soligast i de västra delarna av Götaland. Och här har vi också de högsta dagstemperaturerna med uppemot 20 grader. Däremot så blir det högst 10 i fjällen och längst i norr. Och det är sval luft som är friska nordvästvindar drar ner över hela landet. Med kulingvarning vid Svealands och södra Norrlandskusten. Söndagen blir också ganska blåsig med friska nordväst- och västvindar i hela landet. Växlande molnighet och lokala eftermiddagsskurar i södra Sverige. Och i norr fortfarande molnigt med ett regnväder som sakta drar bort över ishavet. Därmed är sena Rapport fredag slut. Vi tackar för oss och önskar en trevlig helg och god kväll.